där kom det. Ja, men svensk mamma, Elsa, ja, från Helsingborg. Ja, häftigt då. Som sagt, hon är överbelastad för mycket. Oj, oj, oj. Carolina Navarro. Mm. Ah, den här tors och se några gånger nu. Ja. Kul att hon får bjuda på den här. Och den, ja. Lite tornado. Ja. Men det går inte att smasha så mycket på den här långsamma banan. Det kommer straffa sig. Ja, den där är vacker. Åh! Paddelgodis! Som Jan Larsson sa. Får vi se den här räddningen igen? Godis. Ja, men den Carolina Navarro Björk. Vad gör du för någonting? Det som en annan Navarro brukar göra. Ja, det tänkte jag säga. Det är lite Paquito-style över den där. Den är bra. Oh! Applådos. jag ska åka till sängen nu och jag är jätte trött. Det förstår vi. Ja, 30 timmar på att komma här till Göteborg. Och nu jag ska duva och jag ska åka till sängen och sova till klockan 11. Gracias para esta partido y hasta mañana. Tack så mycket, vi ses imorgon. Det gör vi. Hej. Hej. Hej.